Hey, vill du lära dig att skapa en landing page som kan verkligen fånga dina potentiella kunder? Om det är så, stanna gärna i den här videon. Här du kommer att lära dig vad är en landing page, vilka element måste finnas i en landing page och på vilket sätt i praktiken du kan skapa en landing page även om du är en nybörjare. Den här videon är till dig som är en startup, eget företagare, entreprenör eller en professionell som vill sälja sina webbkurser, e-books, tjänster, produkter eller kompetenser i allmänhet. Så, utan att säga mycket mer, mitt namn är Virginia González, jag är specialist i digital marknadsföring och den här är Impacto Digital i Sverige. Välkomna! Så, innan att vi börjar så här, jag tänkte att jag kommer att dela min skärm och under tiden så vi börjar med den här presentationen. Vi börjar från grunden och sen vi går vidare till själva plattformen där vi kommer att skapa tillsammans en landing page. Så the first of friends som jag ska göra är att komma till själva presentationen för att vi kan sätta igång, okej? Vi börjar, vi väntar lite stund. Vad är en landing page? Det är ofta när vi använder den här ordet, landing page, det är ganska enkelt när man tänker på engelska. Det är en sida där man landar. Så det vill säga att om du lägger en annons, till exempel på Facebook Ads, Google Ads eller på sociala medier, så poängen är att de personer som egentligen måste vara dina potentiella kunder ska klicka vidare i den annons och sen kommer de till en sida, det vill säga din hemsida eller egentligen en landing page. En landing page är den sida som personer, de potentiella kunder som är intresserade efter dina produkter eller den som de har hittat på nätet landar i en viss sida. Tänk så här. En person letar efter ett varuskup. Och de skriver på Google, jag vill ha ett varuskup i den branschen. Och sen de landar i en sida där de säljer istället mat. Vad skulle hända då? Det skulle först och främst, personen skulle bli besviken, förvirrad och aldrig mer till och med skulle prata om att vad är för sida. Men när man skapar en annons och den lockar våra potentiella kunder, poängen är att de ska landa exakt i den sidan. Så en landing page är den sida som kommer de personer eller våra potentiella klienter att landa i. Så jag hoppas till exempel vi kan titta så här. Vi går vidare och vi också kanske visar direkt en lite exempel. Det vill inte. Okej, vi kan fortsätta här och sen vi kommer igen till en exempel som ni kan se. Målet och en landing page. Det är enkelt. Framförallt när det är en landing page. När vi skapar en landing page, tänk så här att du har en hemsida som du har inte marknadsinriktat den för att sälja dina potentiella kunder. Utan du har den traditionella hemsida som man använde kanske för 5-10 år sedan. Och det finns inga marknadsstrategi bakom den utan bara för att synas på nätet. Personer kommer till din hemsida och saknas information eller de vet inte riktigt vad ska de göra. Så de tänker nej, jag gör ingenting här, så de kommer vidare till våra konkurrenter. Så om vi inte fångar våra potentiella kunder, de besökarna som letar efter våra produkter eller tjänster, så vi har egentligen förlorat en potentiell kund. Det vill säga en försäljning av våra tjänster, produkter eller den som vi säljer.
Så man måste tänka på det sättet hur man skapar en marknadsstrategisk hemsida. Vill du veta den? Så just nu det finns en länk precis i deskriptionen eller i beskrivningen där jag erbjuder på 7 dagars masterclass helt gratis där jag visar dig exakt hur du kan konvertera eller ja, konvertera din hemsida till en marknadsstrategisk hemsida för att locka dina potentiella kunder, sen för att konvertera dem till kunder och till och med skapa en system för att skapa den engagement med dem och ditt varumärke. Men i så fall, fokus här är själva målet är att visa dig hur du kan skapa en landing page, eller hur? Så i en landing page måste vara tydligt och klart vad dina potentiella kunder ska göra. Så om din hemsida fångar inte våra potentiella kunder, vi kan göra en landing page där vi erbjuder exakt någonting som handlar om våras nisch och samtidigt som kan verkligen hjälpa våra potentiella kunder för att småningom bearbeta våra potentiella kunder och sen poängen är att motivera dem för att de ska ta steget för att köpa våra produkter eller tjänster. Det finns några sidor det går att sälja direkt. Men just nu under 2019 det räcker inte att bara sälja en gång utan eftersom att det finns mer än 4 miljoner hemsidor på nätet. Tänk, 4 miljoner hemsidor på nätet. Så hur ska man göra för att sticka ut från alla andra? Så den som jag säljer här, säker att det finns 3-4 andra personer som säljer precis samma sak. Så poängen är att genom våra hemsida, genom våra innehåll, den som erbjuder, vi kan verkligen inte bara leta efter bara en försäljning, utan att klicka med våra målgrupp. Nu, vi kommer från den tanke allmän till specifik. Vi vill verkligen segmentera oss till en mikronisch. Vi tänker mycket angående den long tail. Eftersom det är precis så ni kan säga, det är en long tail. Där det var en större nisch. Och sen vi hittar exakt de mikronisch som finns i marknaden. Och framförallt de luckor som har inte fyllt från någons tjänster eller produkter. Så hoppas att den här till här du förstår tydligt och klart att en landing page har det enda målet med en landing page det är inte direkt att sälja. Det är att fånga våra potentiella kunder. Eftersom när vi har en data, när vi har en list, vi har folk att sälja våra produkter eller tjänster. Vi kan skapa webbkurser, e-books, vi kan ha fysiska produkter. Om vi har segmenterat vår målgrupp på en riktigt ordentligt sätt, vi kommer också kunna, vi kommer att lyckas att sälja våra produkter eller tjänster. Har vi ingen list, så vi kommer att få ingen att sälja den som vi har. Och samtidigt, vi kommer, om vi säljer kanske en gång, två gånger, tre gånger, sen de personer, de som har köpt våra produkter eller tjänster, kommer sen att bara välja våra konkurrenter. Så den är the trick i den här marknadsstrategin. Att verkligen fånga våra potentiella klienter. Men samtidigt att klicka med dem. Att hitta den gemensam mellan dem och våra varumärke. Så när vi har sagt den. Vi måste prata om vilka elementer måste finnas i en landing page. Ni ser här precis. Det måste finnas en unik selling proposition. Det vill säga exakt tydlig och klar hur rubriken kommer att visa tydligt och klart hur våras produkt eller tjänst eller den som vi säljer online fyller deras behov. Hur våras produkter eller tjänst
kommer att fylla deras behov. Tydligt. Så det vill säga, med den här produkten kommer du att gå ner i vikt 10 kilo. Med den här får de 10 bästa marknadsstrategier för att fånga dina potentiella kunder. Med de titta de sista 20 tendenser för att tjäna pengar online. Så när man klickar där, först man fångar de potentiella kunder som är intresserade om hur man tjänar pengar online, såklart, om tendenser. Tänk om till sist den som du vill sälja är en e-book. Du vill sälja en e-book eller en webbkurs till de som vill kanske såklart lära sig hur de kan tjäna pengar online. Men sen du kan börja skapa olika mikronisch i den sekvens. Så du gör en e-mail-sekvens när du har fångat de potentiella kunder och sen du börjar segmentera. Kanske till sist, ditt mål är att kanske sälja en kurs inom trading. Trading som det är i Forex till exempel. Jag bara hittar på lite grann så här. Men på den sättet det är som funkar egentligen den här marknadsstrategin när man skapar en landing page. Så det måste finnas en huvudrubrik. En stödrubrik som visar tydligt och klart vad är de fördelar, the benefit of att de ska lämna sina uppgifter. Och tänk även om du lämnar någonting gratis, det betyder inte att det ska vara någonting dåligt. Tvärtom, det måste vara någonting superbra för att verkligen fånga våra potentiella kunder. För att de ska tänka, okej, om den här är gratis, vad skulle jag förvänta mig för om jag hade betalat? Så det vill säga att en person kommer att inte bli tveksam att betala om vi kanske vi har bearbetat en kund och vi har gett allt vi kunde för att hjälpa den potentiella kund och sen vi har en kurs, vi lanserar kanske en kurs inom trading och där vi visar exakt de tekniker för att tjäna kanske jag vet inte $500 per dag till exempel. Så här man måste verkligen tänka vad jag vill ha just nu, kortsiktiga mål, långsiktiga mål. Och till och med när du skapar en hemsida, du måste alltid tänka vad är min kortsiktiga mål nu, vad är min långsiktiga mål. Men i grunden, min kortsiktiga mål måste vara att sälja våra produkter eller tjänster. Min långsiktiga mål är att skapa engagement med en kund. Eftersom jag vill att de ska bli som en del av mina promotorer. De ska prata om oss. De ska kunna rekommendera oss. De ska verkligen tänka om oss utifrån den som vi är experter på. Okej? Och jag måste säga en gång till att det spelar ingen stor roll om du säljer produkter eller tjänster. Det finns många företag som säljer kanske tillbehör till mobiler, tillbehör till motorcycle. Men samtidigt de skapar innehåll för att fånga den potentiell kund som finns i social media. Och sen de kan kanske de har en sån e-butik, det kan man tänka sig, eller de har också en lokal, en sån fysisk butik där de inriktar sig också bara i den specifik plats de befinner sig just nu. Så, men det innehåll är the queen. Så man kallar den the contents are the queen. Och därför har man börjat också segmentera sina potentiella kunder på en riktigt, riktigt effektivt sätt. En förstärkning utalande, så det är verkligen här man visar igen vad de ska förvänta sig från våras kurs. Hur vi ska, våras
gratis kurs kommer att hjälpa dem. Så här vi måste på alla vissa sätt visa till våra potentiella kunder. Titta, om du sign up idag, du kommer att få den här kursen gratis. Men det är inte vilken som helst kurs online, utan det kommer att vara en kurs där du kommer att lära dig den. Och här det kommer att bli på det sättet, på det sättet, på det sättet. Så man måste vara specifik och upptala den till våra besökarna som kommer till vår landing page. En slutargument. Sen vi kommer att behöva också en bilder, video. Vi kan göra en video där vi pratar om kanske en liten bit om den som personen kommer att lära sig. Så det beror på, man kan se ungefär om personen känner oss. Känner bara den som vi gör. Har vi en viss ranking i social media eller de känner igen oss, så det kommer att kanske, man behöver inte göra en sån strategi helt och hållet. Man kan, det beror på alltid på vilket sätt man måste hantera sin målgrupp och var man är just nu. Så tänk att det spelar ingen roll vilken marknadsstrategi man gör. Så den som man måste ha i första början är ett tydligt mål. Har man ett tydligt mål, man förstår vad man är just nu och vilka steg man ska ta för att kunna uppnå våra mål. Så det är så som det ska funka och som det funkar allt. Så sen man måste också bekräfta eller framställa de fördelar med ditt erbjudande. En punktlista, sammanfattning av de fördelarna. Fördel och funktioner i detalj. Social bevis eller social proof. Det vill säga man kan göra testimonials. Eller man kan också använda den marknadsvertik som har blivit just nu så trending. Och det är egentligen de företag som till exempel Book. .com, de som där man kan boka resor och så vidare. Så det kommer alltid en liten banderoll som kommer vid sidan och säger ja, just nu en person från Stockholm har precis bokat nu sista rummet. Eller just nu en person tittar på den här hotell. Så vad händer då? Först du tänker, okej, det finns andra personer som också litar, som jag litar för den här hemsidan för att boka sina resor. Så det skapar förtroende, trovärdighet och samtidigt gör en call to action. Det skapar den känsla att du måste göra det nu, annars du kommer att bli utan inget. Så de skyndar lite psykologiskt. De hjälper till dina potentiella kunder att göra den som du vill att de ska göra. Och såklart, sist men absolut inte minst, det måste finnas en call to action. Call to action är där man visar tidigt och klart, registrera dig här, ladda ner nu, testa gratis här och så vidare. Jag kunde kanske har en e-butik eller e-commerce och till exempel det man kan sälja direkt. Men hur ska jag fånga mina potentiella klienter då? Så man ser alla hemsidor just nu. Vill du få 5% rabatt i den här shoppet? Så hämta din värdecheck eller din code och så vidare. På den sättet de fångar sina potentiella kunder. Därför sen även om personer inte direkt köper deras produkter. Så de kommer först och främst att använda en remarketing-strategi. Där om de har kommit ganska långt i själva processen. Så de kommer att visa den produkt i alla sociala medier för flera dagarna. Och sen om det kommer kanske de har en till erbjudande för att pusha lite grann den shoppet. Så de kommer också att lägga den erbjudande i sin e-mail. Så om en person har tittat efter
Tänk, jag tittar efter ett par stövlar till vinter. Och vi är nu under sommaren, så det finns massor med rea kanske. Jag vet inte om det finns den, men om det skulle finnas, eller till och med sommarskorna. Så vad ska hända då om jag gör den här processen? Det kommer att finnas en remarketing-strategi för att när jag kommer till Facebook, till Instagram, så plötsligt kommer de skorna jag har sett, men jag har inte köpt. Därför det kanske det var inte den priset jag ville, själva priset den som jag ville betala. Eller jag tänkte att erbjudandet var inte så bra, så jag håller mig lite undan så länge. Men sen kommer en erbjudande som är 70% rabatt. Och jag tänkte, oss. Så jag måste köpa dem. De har superbra pris. Så vad ska man göra? Så det kommer den här erbjudandet till dig? Just dig? Nej. Du har lämnat dina uppgifter. Du har lämnat också spår att du var intresserad av den här produkten. Och det som man gör är att börja egenkontakta de potentiella kunder som var intresserade av den här produkten. Därför det finns en stor möjlighet att de ska köpa den här produkten. Så det är därför funkar som det funkar. Och poängen är att de marknadsstrategier som de största företag som till exempel eBay, Amazon har använt hela livet. Så vi ska kunna använda i våra hemsidor, även om vi är småföretagare, eller småföretag, eller entreprenör, startup, eller en professionell som vi vill sälja våra produkter, tjänster eller kompetenser i allmänhet. Därför, om vi tänker på en marknadsstrategisk sätt från första början, vi kommer verkligen att kunna växa snabbare och samtidigt verkligen skapa fånga våra potentiella kunder. Och såklart, poängen är att vi ska kunna accelerera den så mycket som möjligt. Så det är därför man gör som man gör. Okej, nu när vi har sagt den, just nu, du vet hur man skapar en hemsida, en landing page. Du vet varför, vad har en hemsida som mål. Och sen, vilka element måste finnas i vår landing page. Så på det sättet här, vi avslutar med den här presentationen och vi kommer till praktiken. I den här, för den här videon, jag kommer att använda den bästa marknadsplattform som finns, som jag har hittat. Och det är på grund av två anledningar. En, det är på grund av att de erbjuder, de har det bästa utbud för alla de marknadsvertik som finns i marknaden. Och man betalar en fast pris. Så det vill säga, om du skulle arbeta med WordPress, du måste ändå hyra ut eller köpa andra software för att kunna göra en software för att skapa landing page, en software för att kunna göra en e-postmarknadsföringssystem, en software för varje sak. Och till och med för att skapa den marknadsvertik som vi kallar social proof. Och vi pratar om de grundläggande software som man behöver egentligen. Så i den här delen, jag har testat, när man köper här en software, man köper där en annan software, man köper där, man använder nästan 1500 kronor eller 2000 kronor minst, om man vill verkligen ha en kraftig hemsida, en hemsida som verkligen kan fånga våra potentiella kunder. Annars, vi bara har en CV, en digital CV online. Och just nu, kanske för 10 år sedan, det var helt okej. Men idag, det kräver att vi ska verkligen tänka på ett marknadsstrategiskt sätt. Därför, de nya konsumenter kräver en helt annan upplevelse. Vi kräver att vi behandlar på ett helt annat sätt i den digitala världen. Så det är inte direkt att vi bara, okej, det synas online och det är tillräckligt. Nej, vi måste verkligen, om vi ska vara
online. Vi måste verkligen följa också och förstå de nya tendenser och hur de konsumenter, det vill säga vi, beter oss online. Så jag vet att jag säger så många gånger. Så här vi börjar. Jag vill inte, tills här, du vet alla grundläggande begrepp, elementer och så vidare. Så vi börjar med actions, okej? Okay? Om du har inte den här plattformen, det kommer att finnas en länk där jag bjuder för 7 dagar helt gratis för att testa själva plattformen. Så om du vill göra den här samma som jag ska göra, den här landing page, och du vill sätta igång allt jag har lärt dig just nu, så bara klicka vidare, sign up, det är gratis under 7 dagar, och sen du bestämmer själv om det är en riktigt bra plattform eller inte. Okej, så det är up to you. Och nu, jag har redan en landing page som är superenkel, och den här landing page vi kommer att göra just nu. Tanken är att vi kommer att använda kanske maximum 30 minuter, kanske mindre. Och i den här vi har en rubrik som vi pratade om, en mindre rubrik. Det är fortfarande en rubrik som visar, som förstärker den här rubriken. Sen vi har en bild som allt i på ett logiskt sätt, såklart. Jag kunde ha gjort här en video också. Men i det här fallet, det är en bild. Därför som vi kommer att lämna eller ge en e-book gratis. Så i det här exempel. Och här man får 7 dagar gratis tillgång till alla marknadsbutik. Här det finns en mindre text där man förklarar tydligt och klart vad ska du lära dig med den här e-book. I den gratis e-book kommer du att lära dig att skapa en landing page, det psykologi bakom en landing page, de elementer som din hemsida eller din landing page. Här man kunde, jag kan ändra direkt, det är oftast. En landing page måste ha för att fånga dina potentiella kunder online. Okej, vi kunde inte lämna den här. Om ni ser någonting som är fel med texten, snälla, bry inte om den. Fokus i allt du kommer att lära dig just nu. Okej? Och här, benefits. Vi kommer att göra den här. Vi kommer inte skriva på den sätt att vi ska bli klart, utan att du förstår här att du kommer att komma fram med de viktigaste fördelar som pratar om den som du erbjuder gratis. När man ger någonting gratis, jag kommer att säga den här, i så fall jag kommer att göra den på en riktigt djupare sätt, hur du kan skapa en infoprodukt. När man säger, okej, om jag ger någonting gratis, sen vad ska jag sälja då? Så när man skapar en e-book eller en webinar eller en webbkurs, vad som helst, den måste visa vad dina potentiella kunder ska göra. Vad? När du säljer din webbkurs, din e-book, den som du säljer online, måste svara den hur. Vad och hur. Vad ska du göra?
hur ska du göra? Så på det sättet du kan verkligen ge en superbra produkt som är gratis och samtidigt du kan skapa en superbra produkt som personer, som dina potentiella kunder, mer än vill betala för den. Så de kommer att få den billigare eftersom de kommer att tänka, herregud, den här produkten är superbra. Så såklart ska jag betala för den här. Så på det sättet man måste tänka när man skapar en infoprodukt. Webinar, webbkurs, e-book, vad som helst. Vad som helst man gör online, så på den sättet man, det är den tankesättet. Okej, nu kör vi. Som jag sagt, vi kommer att använda, det kommer att finnas en länk här. Du kommer att få full access under 7 dagar utan att lägga kortet, utan ingenting. Den här plattformen är så bra att först de ger typ fri tillgång till allt eftersom de står verkligen. De vet att de är det bästa just nu i marknaden. Så de ger tydligt och klart allt. Och samtidigt man får, ni kan se här, 5 dagars special training. Och det är steg för steg. De finns webinars, de finns support till exempel. På det sättet så till exempel om du... Man kan göra sina frågor på engelska. Det finns inte just nu på svenska, men på engelska alla kan. Så allt man gör genom den här plattformen, allt man gör här, så verkligen man får allt i samma plattform. Till exempel om du skulle inte verkligen förstå en sån tutorial som de erbjuder här. Och du har verkligen en fråga, hur du kan skapa en e-post marknadsföringssystem och hur du kan segmentera precis den målgrupp till en speciell sekvens. Vad ska du göra? Du frågar till support och oftast de gör en speciell video som passar just dig. Just dig och allt ingår i samma priset. Det är otroligt. Så därför, jag verkligen rekommenderar den. Därför annars, man kunde tänka om man är entreprenör och startup och man vill verkligen börja med bästa foten. Så det, att kanske betala 3000 kronor varje månad bara i software. Och sen man vet inte riktigt vad ska man göra om man får inga support. Så verkligen, det är det bästa plattformen. Här, vi kommer att skapa den landing page i den här rutan som heter Pixel Perfect Builder. Det finns massor av andra saker som man kan göra här. Som jag har sagt redan, man kan göra e-commerce, man kan göra marknadsstrategier bakom våra hemsidor. Det finns en mailinbox autoresponder, vi kan skapa magasiner, appar. Jag hade inte pratat om det, men det finns för att man kan skapa sin egen app. Det finns för att kunna redigera sina bilder, videos. Pagmer, Photo Studio, det är super cool. Animate videos, man kan göra en 3D videos. Eller 2D videos. Floating videos, det är också super cool marknadsverktyg. Framförallt för att göra en sån bättre upplevelse till våra användare. SEO report. Här, det är marknadsverktyg som visar dig exakt var och hur ska du optimera din hemsida. Autopost för social media, chatbots, e-learning för att skapa webbkurser. Sharelocker, det är en cool marknadsverktyg som jag kan göra en hel video angående den. Crypt generator, det är för att skapa de texter när vi vill skapa en kanske en e-mail-sekvens
för att konvertera våra kunder till kunder eller beroende för vad du vill göra. Så det skapar en viss text. Det hjälper jättemycket eftersom sen du måste kanske göra de sista touch, man kan säga så. Man kan översätta lite och man kan anpassa den texten exakt till din målgrupp. Men all det, själva i grunden, det är en superbra marknadsverktyg. Det finns en social proof ingår i den här paketen. Rouletter, man använder det mycket när man använder e-commerce. Box of messaging, webinars, sitebots, som, samma som den chatbots, någonting liknande. Men för site, jag har i min hemsida, så oftast man betalar extra och minimum det är $30 för att kunna bara använda den här. Och samma som, tänk $40 eller $50 bara för att skapa den e-postmarknadsföringssystem som det är $70. Och sen om man vill göra för att skapa landing page, tänk att man hittar minst för $15 varje månad. Så man kan tänka sig en 80-90 bara med 3 marknadsverktyg. Hur man använder det här? Du kan titta. Du bara går i den. Jag har den största paket. Därför det är verkligen det värt. Videograp, det är en ny tendens i Facebook. Här man kan göra. Det kommer att finnas en video. Där jag skapar en som hel video som verkligen ger stor uppmärksamhet till våras audience. Eller målgrupp. Som jag har sagt, vi får se nu, det är 15 och 29. Ni kan se precis här uppe. Och vi kommer att se hur lång tid det tar att skapa en landing page. Så kör vi. Så jag tänker att det kan bli max, om jag inte pratar för mycket, 20 minuter. Men kanske 15. Let's start. Okej, okay. Så när vi har klickat precis där i den Pixel Perfect Drop and Drop, vi klickar i New Website. Här du kan se att det finns tutorials. Så ni ser här, till exempel den här, du kan göra med själva plattformen också. Det finns en marknadsverktyg för att göra den här. Men den jag måste göra i en annan video, därför det tar lite tid att tänka hur vi skapar en bokomslag. Så, eller till dina webbkurser också. Det är superhäftigt, det ser ut superbra och i 3D-effekt är alltid cool att ha. Och man skapar kanske i 10 minuter max. Okej, nu när vi har kommit fram, jag kommer att använda en blank page. Eftersom jag vill att skapa allt från nytt. Annars vi kan använda också de färdiga. Man visar här lite mer hur man ska placera din logo och allt möjligt. Men här vi kommer att använda en blank page och vi gör edit. Vi får se 15 och 30. Tum, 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 tum. Och så klar. Jag har för många sidor öppna så det blir lite saktare allt. Men här vi har en header, vi har footer och här vi kommer att bearbeta. Så det första vi kommer att göra är att skapa och hämta 2 banner. Första banner, classic. Jag har tagit den. Okej. Okay. Och den här är för själva headet. Ni kan se här, jag har gjort en först guld eftersom det är i Sverige. Och en guld och en blå. Som bara flagga. Okej, okay. Ni kan tänka just nu såklart. Jag är
inte svensk, men halva hjärta är svensk. Och nu slut. Jag har bott ganska länge här, så det känns som halva hjärta är härifrån. Så därför vi kommer att använda de två färger. I så fall vi kommer här och vi tänkte, okej, vi här, den kommer att vi vill ha den i gul. Och vi tar gul här. Och sen vi tar en till banner, men den banner kommer att bli blå. Okej, här. Titta så snabbt. Och det, sen den som vi måste skapa är en till banner, men den banner kommer att prata om våra benefits. Så de fördelar om den här kursen. Ni kan se här att jag har inte skrivit ingenting, eftersom poängen här är att du ska se hur är i praktiken. Tekniskt, rent tekniskt, eftersom vi har redan pratat om den psykologi bakom en landing page, vad är en landing page, de element som måste finnas. Och just nu såklart det är bara du som känner din produkt eller tjänst eller den som du säljer online, så du vet hur, vilken typ av kommunikation du kommer att använda här. Den som är supercool här till exempel när jag klickar igen för banner, därför jag vill ha en banner här. Här man kan göra en parallax effekt, en video, en press list, en top, en benefit till exempel. Här. Och jag kommer att prata om här alla de fördelar som visar till min potential kund. Allt de kommer att lära sig om de sign up eller om de registrerar sig. Så här målet är att visa våra potentiella kunder och potentiella klienter att våra tjänster, produkter, kompetenser eller den som vi vill erbjuda gratis kommer att fylla deras behov. Såklart man fattar att om det är gratis till en viss del, man måste ändå betala. Men den här gratis infoprodukt måste vara så bra och man måste detaljera tydligt och klart hur de ska fylla, hur våra produkter eller tjänster kommer att fylla deras behov. Så det ska funka. Så tänk att jag tar här de till exempel de säger our amazing benefit. Man kunde till och med, jag kunde ta den. Och sen man bara fixar och anpassar den till våras produkt. Och sen det enda som man... Okej, nu är det 17:35. Okej, här. Man kunde också göra så här. En sekund eftersom det är bit. Vad fin den här. Vi behöver kanske en till banner. Så vi behöver mer plats. Här vi drar ner foten. Och den här vi drar en till banner. Det kommer att bli lite annorlunda från den andra. Men det är så, man måste också vara kreativ. Och när man har alla marknadsfärdighet är så alltid man hittar någonting nytt. Och det är alltid cool, tycker jag i så fall. Här vi tar den här och den vi klickar dubbelklick om du har Mac eller vänsterklick om du har Windows. Och här vi klickar till exempel en lite, vi vill inte ha så, bara man ska se ut, att det ska se ut så.
Okay. Amazing benefit. Y ofrecer de Interdirect. Oh, don Granser son ser hard, precis, boda sidona. Y boda sidona, vamos a respetar a don. So, debe ser, amamos de escapa boras inehol. Ine. Por ejemplo, har canjo yo para yo denjar lite mindre. For at kunna visa har. Och sen, man kommer fram med den. Som det är alltså en typ av statistik. Sen, du kan placera den här precis i plats. Och du visar varje fördelar. Hur, vilka, vad visar i statistiken. Kanske den här är inte så attraktiv till sist. Men för den här videon, du kan fortfarande titta olika benefits. Jag kunde till och med kanske, okej, jag är inte nöjd med den. Så jag bara tar bort den. Man klickar två gånger och man kastar den. Och man klickar igen i benefit. Och säkert vi kommer att hitta någonting snabbt. Benefit. Den här. Eftersom det handlar om marketing eller marknadsföring. Så, det ser mycket bättre. Titta, our amazing benefits. Så, du ser själv här. Och just nu, eftersom... Vi behöver mer plats. Okej. Så titta här. Vi har redan några 15.39. Vi har redan skapat en header. En banner. Och de benefit. Det vill säga de fördelar angående den här e-book. Till exempel här, man måste anpassa all den här med våra text, med den som vi vill verkligen skriva här. Till exempel när, här är våra underbara eller fördelar om när du får våra gratis e-book. Okej, vad behöver vi mer? Så vi måste tänka här. Vi behöver också en image. Jag har redan den här färdigt. Vill du veta hur man kan skapa den här? Så jag kommer att lägga en beskrivning. I själva beskrivningen jag kommer att lägga en länk. Där jag förklarar exakt hur man kan skapa en sån här e-book i 3D-effekt. Vi behöver den text. Vi behöver en opt-in. En landing page kan absolut göra ingenting utan en opt-in. Opt-in är en formulär där våra potentiella kund lämnar sina uppgifter, namn och e-mail för att kunna få sin e-book. Och på det sättet, sen genom en e-post marknadsföringssystem, vi börjar bearbeta våra potentiella kund för att kunna konvertera dem till kunder. Och småningom, vi gör en annan strategi för att kunna konvertera våra kunder i lojala kunder eller promotorer. Så här funkar den här. Så vámonos. Förlåt. Vi kommer till vår sida igen. Och här vi behöver bara text, en rubrik här. Vi kommer till text, först rubrik. Sen vi behöver en till rubrik, mindre. Man måste tänka också SEO-friendly. Och här man kan tänka den här. Sen man använder den här. Och vi avslutar här. Okej, den är den texten som vi kommer att använda här. Och vi kan bara klistra. Därför just nu, det gäller att vara optimal med tid.
Klister man här och man kommer direkt till en annan. Den vill jag ha lite mindre. Och den vill jag ha lite större. Och här den texten, det är en förklaring vad de ska lära sig när de får våras gratis infoprodukt. Okej, vi får se här. Jag bara kopierar själva texten, så blir inte oroliga. Så den här funkar samma som en Word-format. De texter som vi använder i Word, precis likadana. Så det finns ingen svår med den här programmet. Det är verkligen superfriendly till alla. Och okej, vi har en text. Vi har inte sista texten. Vi är nu för 43. Vi är just nu 13 minuter. När vi har börjat verkligen att skapa vår landing page i praktiken. Så 13 minuter bara. Och just nu, den som vi behöver är att en opt-in här. Här man klickar bara i den lilla plus. Och här man tittar att det finns pop-up, text, auto-self-funnel tags, banner, boxes, lines, buttons, image, gallery, menu, audio, video, social, contact form, email, marketing form. Vi tar inte contact form eftersom därifrån vi kan inte skapa en e-post marknadsföringssystem. Det vill säga de emails som vi kommer att börja skicka till våra potentiella kunder för att bearbeta dem. Så vi tar istället en email marketing form. Och här de visar olika, den som passar bäst just till dig. Jag klickar i den här som passar perfekt just till mig. Och den som vi ska göra just nu är att spara. När man inte sparar så det kommer att bli, kanske det kan krångla lite. Och samtidigt det är också viktigt att när du använder den här plattform, du använder det webbläsare Chrome. Därför annars det krånglar också i Safari om du har Apple. Och du har Windows och bara att ladda ner den Chrome så det blir mycket, mycket lättare. Allt. Och här vi kommer att göra så YouTube video så här. YouTube Impact Digital i Sverige. Och nu när vi har sparat den här. Vi kan ändra språket för våra opt-in så det är inga problem. Vi kan också förändra det här. Jag kommer att visa dig tidigt och klart vad ska du göra. Så oroa dig inte. Så den som vi behöver också, det är en image eller en, det kan bli också en video. I den här video vi kommer att använda den image som jag har redan. Som jag har redan skapat för den annan video. Så vi kommer att använda direkt här. Och här eftersom jag har redan den bilden här i My Library. När du har börjat ladda upp alla dina bilder. Så det kommer att synas i den library. Det sparas där. Så du kommer att kunna använda den igen och igen. Så det här 17 minuter.
Challenge Arat, bli klar innan 30. Okej. Så här, titta, så det ser ut. Här vi har våra benefit, the landing page, rubriken, den rubrik för att förstärka våra rubrik. Vad ska de lära sig när de laddar ner den här? E-book eller infoprodukt, beroende på vad du har. Den som vi kommer att kunna göra, vi behöver en till image för att och här vi kommer att göra en sån liten pinne därför det ser mycket bättre ut. Där man visar tydligt och klart till våra besökarna eller till våra användare. Eller såklart potentiella kunder. Är att vad ska de göra? Här. Vi kommer att använda den här. Och sen man klickar så. Så man visar här. Vill du ha den? Registrera det här. Ser du? Och det sista delen som jag kommer att göra. Bara för att visa dig är att. För att först. Du måste skapa en list. En list och en sekvens av e-mails som du kommer att använda efter att de potentiella klienter eller kunder har registrerat sig här. Har du inte skapat den, så titta i din nästa video där jag pratar om hur du kan skapa en e-post marknadsföringssystem på en riktigt enkel sätt. Annars, om du har gjort redan, så det enda som du gör är att configure och du kopplar din opt-in med en av dem. Om du använder AptiCampaign, MailChimp, Mautic, Mautibet, Sendlane, Drip, GetResponse, Infusionsoft. Det finns tusen andra plattformar som erbjuder samma tjänst. Jag använder MailInBoss efter det ingår. Den här ingår i själva plattformen och det funkar utmärkt. Så det är absolut ingenting att göra att använda andra. Det funkar precis på samma sätt. Det är samma sak egentligen. Okej, så här. Om jag vill till exempel klicka den här och här man skriver registrera. Registrera dig gratis här. Okej. Den här är den call to action som man pratade. Här är tydligt och klart. Här gör du den får du någonting gratis. Registrera dig idag och få de bästa 27 marknadsstrategier i 2019. Jag har skrivit 27 eftersom psykologiskt det är alltid man använder de nummer som det är inte direkt samma som till exempel 10, 12, 14 utan eller 20. Så någonting så. När man använder en sån nummer, jag vet inte riktigt just nu hur man kallar den på svenska, men psykologiskt det tar mer uppmärksamhet. Jag gjorde det bara för den här video eftersom jag ville se ungefär hur det skulle den se ut. Men i så fall, kom ihåg att poängen här att du ska lära dig hur du kan skapa de bästa marknadsstrategier för att fånga dina potentiella kunder, konvertera dem till kunder och till och med skapa engagement med dem och ditt varumärke allt i pilot automat. Så på det sättet vi avslutar den här video. Du ser själv att vi har skapat en hel landing page inom 30 minuter. Det är precis vi har fortfarande 9 minuter kvar.
Den som vi måste göra här att bara fixa hela texten. Och till sist, till exempel appearance. Man klickar här och den som jag kunde göra här till exempel är att skapa en image. Det kommer att se superbra ut. Så när man gör en landing page, man kan inte lägga för många saker. Det är tidligt för att fånga våra potentiella kunder. Det är därför vi kan inte lägga kanske andra knappar där personen kan tänka, okej, okay, jag ska titta på deras sociala medier. Oh, okej, okay, jag ska titta på deras hemsida. Eller jag ska titta på någonting annat. Nej. Här, själva målet för den här landing page är att fånga våra potentiella klienter. Så därför man rekommenderar att inte lägga inte så mycket mer information till den som det behov. Och den som det måste finnas är den länken där du visar tidigt och klart till dina besökare att deras data är skyddat, deras information är skyddat. Så enligt lagen, det måste vara så och du måste göra den. Så vi får se här, jag försöker hitta, jag är lite nu pressad över tiden. Eftersom challenge var 30 minuter för att skapa en landing page. Vi får se här. Vad skulle hända om jag skulle använda den här kanske? Jag hade tagit en som det var jättefin. Vi kommer att använda den här. Ja. Så. Titta det här. Vi kunde ha använt också en annan färg här. Och bara lägga de länks som skyddar våra kunder. När vi skapar en list, en sån e-post marknadsföringssystem, vi kommer att komma igen till den här video, till den här exempel där den här ändras och samtidigt det kommer att finnas här där personer måste klicka för att kunna fortsätta med den här processen. Eftersom de måste godkänna att de ska lägga våra regler och själva lagen, att deras information ska vara skyddad och samtidigt den betyder att vi ska inte lägga till andra företag för att bara skicka massor med reklam till dem, utan deras information kommer att vara skyddad med oss och samtidigt att vi kommer att använda den information bara för att skicka våras innehåll, den innehåll som de letar efter. Att också det ska finnas en tydlig link där man visar att det finns möjlighet att unsubscribe. Så de kan bli off från den lista om de vill inte ha mer information från oss. Så all den här måste finnas här. Den liten, det alltid finns två rutor här där man måste godkänna för att kunna registrera sig vidare. Men för den här video, vi har verkligen vi har blivit klart med den här challenge där jag har fortfarande 5 minuter kvar och själva landing page är färdigt. Vi kan titta om vi vill se den preview. Vi bara titta här. Det säger här, please configure the information of your email marketing mailing. Så det betyder att kanske jag kan inte se hur det ser ut. Ja. Det kommer att se precis som det ser ut nu. Ser du? Jag tycker att det ser superfin. Superproff. Vad tycker du? Så alla de färger som jag har sagt. Jag tänkte att det skulle bli kul att göra i de färger. Därför där härifrån. Och samtidigt passar jag precis med mitt bok. Omslag, det är också en exempel, det är inte som det finns just nu, men det finns andra som kommer att finnas i min hemsida
impactodigital.se o om du vill ha flera videos eller du har frågor, du kan lämna dem genom mitt YouTube-kanal Impacto Digital i Sverige, där jag kommer att lägga varje dag en ny video om digitala marknadsföringsstrategier och samtidigt tips, tendenser, allt som kräver idag för att verkligen fånga våra potentiella klienter, för att skapa en marknadsstrategi som kan öka våra, samtidigt våra försäljningar online, men på en riktig hållbar sätt. Så att vi ska verkligen kunna behålla våra klienter, att de ska verkligen välja oss framför alla andra. Därför det måste vara ditt långsiktiga mål alltid. Att du ska först sälja dina produkter eller tjänster och sen du måste skapa den koppling med ditt mål, din målgrupp och samtidigt med ditt varumärke. Okej, så jag hoppas verkligen det här blir en bra video till dig som vill lära sig att skapa en landing page på en riktigt enkel sätt. Det finns ingenting mer att säga, att jag tackar för mig och jag tackar för dig för att titta den här video. Mitt namn är Virginia González, jag är specialist i digital marknadsföring och den här är Impacto Digital i Sverige. Tack så mycket för idag och vi ses i nästa video. Ha det gott så länge, hej då!